era hjärtan till Gud och hör denna dags heliga evangelium. Så skriver den heliga aposteln Matteus. När Jesus kom till området kring Caesarea Filippi frågade han sina lärjungar: vem säger människorna att människosonen är? De svarade: somliga säger Johannes döparen, men andra säger Elia och andra Jeremia eller någon profet. Och ni, frågade han, vem säger ni att jag är? Simon Petrus svarade: du är Messias, den levande Gudens son. Då sa Jesus till honom: salig är du, Simon Barjona, ty ingen av kött och blod har uppenbarat detta för dig, utan min fader i himmelen. Och jag säger dig att du är Petrus, klippan, och på den klippan ska jag bygga min kyrka, och dödsrikets portar ska aldrig få makt över den. Jag ska ge dig nycklarna till himmelriket. Allt vad du binder på jorden ska vara bundet i himmelen, och allt du löser på jorden ska vara löst i himmelen. Sedan förbjöd han lärjungarna att tala om för någon att han var Messias. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Halleluja. Låt oss be. O du helga ande, kom till oss in. Med nåd och frid i dina trognas hjärtan. Din levande kärlekslåga där upptänd och uppehåll. Du som av alla tungomål och land församlar folken i Herrens Jesu Kristi tro, endräkte lika. Halleluja, halleluja. Amen. Apostladag heter nu den femte söndagen efter heliga trefaldighet. Det stod ibland tidigare Petri och Pauli dag. Firades ibland på den 29 och ibland den 30 juni. Och den firas i rött mitt i trefaldighetstiden, därför att man tänker väl på dessa båda som martyrer, som Herrens vittnen in i döden. Vem är det nu som skickar ut apostlar? Och vad ska apostlarna göra? Och vem kan bli en apostel? Och kommer man till ett stadium där det är färdigutsänt, så att det inte kan komma flera apostlar? Eller hur är det med detta? Vi ska läsa några verser till ur Matteus evangeliet, alldeles i början. Där heter det: när Jesus vandrade ut med Galileiska sjön fick han se två bröder, Simon som kallas Petrus och hans bror Andreas. De stod vid sjön och fiskade med kastnät, för de var fiskare. Han sa till dem: kom och följ mig. Jag ska göra er till människofiskare. Och de lämnade genast sina nät och följde honom. Det står i det fjärde kapitlet, verserna 18-20. Det är alltså Jesus som kallar apostlar. Det är han som ser att här bland dessa fiskare, här finns några som jag kan kalla. Det är inte apostlarna Simon Petrus och Andreas och de andra som kommer med sina meritlistor och säger att se här är vi. Vi kan säkert vara till någon nytta för dig. Vi har gått troget till synagogan och vi har varit med, så vi vet en hel del. Ta oss. Men så går det inte till. Utan han säger: följ mig. Och så berättar evangeliet att de lämnar allt och följer honom. Det där kan man ju fundera länge över. Gjorde de verkligen så? Lät de verkligen fiskeredskapen bara ligga där och gick och
Eller hur gick det till? Jag vet inte. Men det står i alla fall att de följer Herren. Vem är då Jesus som gör på detta sätt? Vad visste de om honom när han kallade på dem? Ja, vi kan ju bekänna och vara noga med att han är med från skapelsens början. När allt kallas fram så är också han där. Han kommer inte för senare in i bilden, utan han är med redan från början. Men han utlovas av Fadern att komma för att rätta till det som har blivit fel. På syndafallets dag så heter det att jag ska sända en räddare till er. Och han är den som kvinnan ska föda. Han ska få namnet Immanuel, Gud med oss. I den unga kvinnan ska bli havande för den son som ska ge honom namnet Immanuel. Han är det stora ljuset i mörkret. Det folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus. Han är fredsfosten som ska komma. Och en dag så står ängeln där hos kvinnan i Nasaret och säger: nu är det tid. Nu ska du bli havande och föda en son. Och så ropas det ut lite senare: nu har det hänt. Nu är han här. Men det är ett gossebarn i en krubba. Och det ser inte mycket ut i världens ögon. Men det är han. Och så säger han själv så där en 12 år senare, när föräldrarna är oroliga och letar efter honom i Jerusalem: visste ni inte att jag bör vara där min fader är, alltså i templet? Då kopplar han samman templet med Gud Fader och sig själv. Men han följer med dem ner till Nasaret ett tag till. Och är de underdånig stort. Men så småningom så träder han fram. Och så kan den händelsen komma som jag erinrade om. Att han börjar kalla på apostlar eller på lärjungar. Som han så småningom gör till apostlar. Men innan de riktigt ska ge sig iväg ut över världen så måste han själv gå ett stycke till. Nästan ensam. Och det sista stycket alldeles ensam. Nämligen till Jerusalem och till Golgata kors med all världens synd och skuld på sina axlar. Så går han dit upp, lider och så säger han: det är fullbordat. Ger han upp andra. Och då kan det ju för mänskliga ögon se ut som att det blir ju ett nederlag av alltihopa. Och så är det precis tvärtom. Och så kommer tredje dagen då de letar i graven och den är tomma. Vi får veta, han är uppstånden och lever. Han är det som kallar. Den är Jesus som jag nu har beskrivit så. Med händelser och hans egna ord. Han är det som går där. Och säger: följ mig. Och så lämnar de akt och följer. Och så kommer då denna händelse. Då han vill veta vad de säger om honom. Jag är inte så bra på de så kallade sociala medierna. Jag är inte så bra på att skriva på, jag kan det inte alls förresten ska jag säga, på Twitter och Facebook och allt sånt där. Men det har sagts mig att där kan man få veta en hel del om det ena och det andra. Om detta vet jag inte, men det kanske går det också. Och man kan skicka alla möjliga meddelanden och sådär få reda på något. Men här frågar Jesus: vad säger folket? Det är ju sånt vi får höra i TV, att man har gjort opinionsundersökningar om det ena och det andra.
Det har blivit resultat att somliga säger si och somliga säger så. Det är nästan så, jag brukar tänka att det nästan så skulle stå här också i Matteus evangeliet och andra ställen hur många procentsatser som röstade för det ena eller andra, men det gör ju inte det, och då får vi klara oss utan. Men så kommer frågan, vem säger nu ni att jag är? Ni, er som jag har sagt att gå här jämte mig, vem säger ni att jag är? Och så kommer Petrus. Du är Messias, den levande Gudens son. Och så bekänner Petrus, kanske utan att veta allt riktigt själv, allt detta som jag erinrade om, det finns med där. Du är Messias, den levande Gudens son. Och så säger Herren snabbt till honom, det där har du inte kommit på själv. Det är inget du har tänkt ut själv, utan detta har uppenbarats för dig av min far i himlen. Det har uppenbarats för dig, det har getts dig. Och det är något viktigt att lägga märke till, att det som vi vet om Herren Jesus och det vi ska bekänna om honom, och som lärjungar har gjort om det har varit ordning med dem tiderna igenom, det är det som är uppenbart, det är inte uttänkt av oss själva eller utskrivet av någon finurlig människa, utan det är uppenbart, det är oss givet. Och det är han som gör detta, som tar upp oss i sitt rike, som episteln talar om idag, som gör oss till sina, gör oss till sina redskap, till sina lärjungar. Och det är viktigt att lägga märke till detta, att var finns då allt detta som är så uppenbart? Jo, i den heliga skrift, i vår bibel. Och därför är det ju inte en oväsentlig bok som vi kan äga, utan det är en bok som ska brukas. Och vi har ju sagt många gånger och kan påminna oss, inte bara som en allmän intressebok utan som en frälsningsavsikt. Vi ska få reda på och kunna ta till oss hur det går till när Herren Gud räddar sin människa. Så säger Herren till Petrus, som egentligen heter Simon men får namnet Petrus, som betyder klippa, att nu ska jag bygga på dig. Nu ska du vara klippan som jag ska bygga min församling på, min kyrka världen över. Dödsrikets portar ska inte bli övermäktiga. Jag ska bygga. Och nu är det inte så att han säger, Petrus, du är förträfflig, du är duktig, du kan ju en hel del. Så jag kan ju lita på dig, det får vi ju se sen att det inte var så mycket med det ett tag. Men han säger ändå, jag ska bygga min församling på dig, på denna klippa. Och med det menas att han ska bygga på det som han har uppenbarat själv och som Petrus har tagit emot och för vidare. Det är det som han ska byggas på. Man kan säga att det är på det ämbete som Petrus får, inte på hans person själv, utan på det ämbete och den kallelse och uppgift han har. Och det går ju vidare, så att det än idag finns ämbetsbärare världen över. Och nu behöver vi inte gå in i detaljer för den ena eller andra kyrkan hur man nu ser på detta. Men det som ges vidare på detta sätt, det som bevaras och förkunnas så som Herren har sagt, det är det vi ska bygga på. Det är grundvalen. Därför kan man säga att när ordet rätt förkunnas så som det är uppenbarat och Kristus passar in så som hörnstenen i detta bygge, då är det rätt. Då sker stora ting. Och var och en får själv pröva om det som hörs är ord som är riktiga. Där försoningen i Kristus, frälsningen genom honom, tydligt kommer fram
så att man kan ta den till sig och komma rätt. Kyrkan världen över har denna kallelse, och den byggs på apostlarnas grundval. Därför är det ju rätt fint att idag få sjunga med Pilarstol och tolv står Herrens helga kyrka. De var ju 12 från början. En föll bort, men den 12:e sattes in, en av Mattias, enligt apostlagärningarna. Och allt detta som är mottaget och uppenbart ska föras vidare. Nu talar Petrus i episteln om levande stenar och ett andligt bygge. Alltså inte bara ett bygge som detta, ett hus och all världens kyrkor runt omkring, utan ett andligt bygge, ett heligt prästerskap som bär fram andlighet och andliga offer. Kristus har offrat sig själv en gång för alla. Han har burit all världens synd och skuld till Golgata kors, lidit och dött och uppstått för det. Det är det stora offret. Det kan aldrig göras om, och det behöver inte heller göras om. Det gäller. Men stenarna i bygget, de ska bära fram andliga offer. Sig själva, Gud till ära och sin nästa till tjänst. Det är en stor välgärning att tänka på detta. Vi får vara med i detta stora, i detta bygge som pågår än idag. Ska vi veta i detta att Kristus är hörnstenen. Och hörnstenen, det var ju så här att när man byggde så skulle byggmästaren behålla den här stenen för sig själv. Och när han då kom och kontrollerade så skulle den passa in. Jo, den är inte det, så var det fel. Den ska liksom ligga i hörnen. Man kan staka upp sandböcker och så kan man se hur det fungerar. Det är lätt att göra och fundera över detta. Hörnstenen som bär upp allt. Så får också Petrus nycklar. Och vanligt så är ju att han är avbildad med en stor nyckel. Så lyckad här, va? Jag skulle titta om det var det. Petrus är avbildad med nyckel. Nycklarmakten att låsa upp eller låsa till. Det här med nycklar och det här med att låsa upp och låsa till, att binda och lösa, det kunde i rabbinernas utläggning betyda ibland att man talade om vad som var tillåtet och inte tillåtet. Men Jesus använder detta som ord för detta att han kan lösa från synd, men också binda i synd. Om man inte vill vända om man inte vill göra bot och bättring, om man inte vill höra, så blir man bunden i detta. När jag var student och satt i denna kyrkas veckomässor på tisdagskvällarna, så kunde fader Sven stå längst in och skrifta oss studenter med den ena frågan efter den andra. Vi kröp nästan ner under bänkarna. Så sa han högtidligt, om du inte vill ändra det, om du inte vill göra bot och bättring, så är du härmed högtidligen varnad. Och det var något utav bindenyckel. Men han kom naturligtvis också med det allra gudigaste evangelium till den som sig ångrar och tror. Och använde på så sätt också lösenyckeln. Ja, det här ska apostlarna sändas ut med. Det är det vi ska ha med sig. Det är det som är det nya. Det är det som Kristus har åstadkommit för oss. Förlåtelsen, rättvändandet, upprättelsen. Inte väg bort från Gud, utan med Gud, med honom. Det är endast Kristus som kan göra detta.
Endast han är den som kan låsa upp och visa väg. Och är vägen för oss. Det är det som apostlarna har till uppdrag att föra vidare. Det är det han säger idag. Och nu sänder han oss. Hör du nu vad han säger? Var är du? Och kan vi svara? Se, här är jag. Sänd mig. Gör mig till den levande sten i bygget. Låt mig få bära fram andliga offer. I lovsång och lovsägelse till din ära. Och till kärlek till min nästa. Låt mig leva av det offer som en gång är givet. Låt mig få ta emot detta. Nu säger han nu. Följ mig. Det är inte bara ett ord som han sa till dem vid sjön där en gång. Utan här och nu. Och vi svarar, se här är vi. Se här är jag. Ära vare Fadern och Sonen och den heliga Ande. Så som det var i begynnelsen nu är och skall vara. Från evighet till evighet. Amen.